Yo. Hallå. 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 Du är redo att åka på stryk eller? Lätt. Streamar du? Jag streamar, ja. Det är uppe och håller redan. Ja, just det. Vänt nu. Jag är inte upp på mina gubbar, tror jag. Gjorde inte du det sist? Nej. Jag bara hoppade ur och la mig i sängen och jämde mig under kudden. Det ser ut som att alla har levlat som ska levla. Okej, okay, jag hoppas det. Ska vi se, är du in-game eller? Nej, starta nu. Åh fy helvete, vad pengar du kommer att få. Ja. Jesus. Vadå, hur mycket? Alltså, och vi bara hoppas jag kommer hinna handla något då. Vi pratar 590 000. Kan jag köpa in två sådana där Morgan Thor eller vad han heter? Ja, den kostar väl 430 eller någonting så att... Aha. Nej. Ska vi se. Och Star Players är one only. Fuck me. Så. Ja, jag är inne. Ja, där. Transfer gold from treasury to petty cash. Yes. You have 590 000. Okej. Vart fan där? Start. Jag köper han då. Alltså du måste inte. Men han är inte illegal va? Nej, nej. Men då tar jag han, för då kanske jag kan döda dig. Så, och... Bribes, bye. Du ska vara snäll också, för jag ska möta Fängs nästa match. Jag köpte Morgan Thor och Bribes. Så jag ska bara köra fair play. Jo, för då brukar man gärna man kör Bribes. Har du dragit på en förkylning, eller? Ja, jag vet inte fan. Det började när jag kom hem i fredags. Perfekt, ja. Liksom. Läget hela helgen. Gött. Nej, inte värst. Men jag ska ändå jobba imorgon. All right. Bra! Pep, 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 pep. Kill, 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 kill. Nej. Får vi se. Så. Heads choose. Då börjar jag med att vara en receiver, ja. Jag alltså. Om du gör mål nu. Om mina nissar åker ut, det är då jag kan använda bribe, eller hur? Ja, för att få in dem igen, ja.
Fan, nu måste jag memorera vad fasen de heter. Sibstump, Sibstump, Bomb. Toblas, Toblas, Sibstump, Toblas. Och Gimlum, Gimli. Zäta som Sip. Toblas. Vilka är dina häftigaste gubbar? Är det War Dancers eller? Det beror på hur man ser på saker. Vem kostar mest? Bara War Dancer. Okej. Fan, har motorsågen längst bak för? Jag bara... Nej, jag vet inte, jag har inte flyttat på honom, tror jag. Jag behöver prata med honom. Han hade styr... Nej, så... Så... Ja. Men vart är min pogo stick? Är han död eller? Han dog ju sist. Jag minns inte alla dog känns dem. Ja, det är du som bör. Ja. Ta det lugnt med han här nu. Fan, nu fastnade han där. Vill inte käla med honom. Nej, vad har jag... Fan. Jävla spel. Nej, men jag gjorde ju min den här blitz redan. Jag vill göra den med min såg egentligen. Alltså, bara för att det står ett träd mitt på planen så... Okej, och... Då... Den knappen igen. Ja.
Vi gör fan så här. Du ska fan bilda hög. Den ökända Goblin Cajun. Så. KO'd. Nej, vänt nu. Badly hurt, det kan man vakna ifrån, va? Ja, KO'd och då rollar man nästa drive eller halvlek. Ja, men badly hurt då? Ja, det är no long term effect. Så... Men är jag ute resten av matchen på badly hurt? Ja, då tror jag säger du det. Jag sket ju i att fixa den med doktorn. Då är min. Det finns ju bättre saker att fixa den. Så sköna trollen. There was a time when the colleges of magic hadn't yet ruled on limiting wizard assistance to teams. Who could forget the infamous 2472 Quagmire incident, when rampant spellcasting caused the entire Bright Crusader Stadium to sink into the earth. Nobody could forget that. People were blinded for miles around the stadium. Oh. The player has got the ball, and now he's the main target. Ha ha.
Jag vet. Bunkra. Alltså, han klarar sig. Fan vad den lilla är. Verkligen bilda hög där nu. Ser jag. Jävlar vad tärning här. Jag vet inte, ibland låter det som att din röst laggar till. Som nyss hörde jag bara massa störningar. Så jag vet inte om du sa något eller inte. Nej. Vad ska du göra? Va? Vad ska du göra åt saken? Fan, flytta inte på mina gubbar. Jo, det var precis det jag tänkte göra faktiskt. Vem? Min motorsåg? Nej. Nej, han är inte... Nej, det har inte. ...stark. Det var ju min jäkla... Den jävla var så vacka. Ja. Det var min slägga eller kätting som var stark, men han glömde bort det. Han gick och la sig. Ja. Don't touch me! Don't touch me! Ja, jag tappar inte bollen. Nej, det är bra. Är det du som är nya Lennart, eller? Nej, jag ska väl villigt erkänna. Jag är inte van att spela mot kaoslag på det här viset. Men... Hur fan... Alltså det här, min goblin nu som står så här...
snett mot trollet som är bredvid honom, fast trollet, har han ett frågetecken över huvudet fortfarande, eller vadå? Ja. Betyder det att han är inaktiv, eller? Nej. För jag tänkte, jag vill kasta min goblin. Det kan jag inte därifrån. Måste stå verkligen bredvid, eller vadå? Ja, men har du right stuff på din goblin? Ja, det har du. Ja, det är väl någon skill man aktiverar på något sätt. Jag har faktiskt aldrig testat den. Throw. Wizards have not always been able to cast spells safely from behind the sidelines. Were you playing at the time in an Albion League, a second division that prohibited spellcasting from off the pitch? Oh yes, they were great times. Just to see how many wizards stood up to the armor shot, waving bloodbath style. The noise created by a system of blood, followed by a characteristic sound of a snap on the wizard's neck. Oh. Hur skulle jag ju vilja bli kastad då? Vi provar att göra så där då. Eller vi gör så först. Får vi se. Nej, den är fortfarande grå. Fortfarande grå. Det står liksom: the player must be standing next to the intended teammate at the end of their movement during the pass action. Alltså han har ju frågetecknet fortfarande. Jag kan ju slå på folk. Men han är jävla really stupid. Han är really, really stupid. Reputedly the toughest of all sports. So they say, but it really only comes down to taking a few hits. Leave him alone. Jag tror aldrig jag hållit i bollen så här länge. Det här är min nya strategi. Göm bollen i mitten av högen. Hur känns det? Yeah! Nej! Yeah! Åh, oh, grymt! Vad fan är det där? Åh! Fy fan! This is awesome! Nej, jag förstår inte. Det är fortfarande grått. Jag måste kolla vad det står. Inte trollet kanske, nej, men... Jaha, ja, okej, okay, det är så man gör, verkar så. Nobla Black, who after 8 great seasons finally hung up his chainsaw. It locked off more heads than any other chainsaw in history, including a massive 14 decapitations in one match.
vet inte vad jag ska göra riktigt. Min motorsåg är jävligt dålig på att dodge, antar jag, för att man dodgar med agility. Det är korrekt. Nej. Nej, vi gör så här, fan. Damaged back! Jävlar! In the early days, the war dancers were considered like shit. The match between the Athelred Rangers and Orphan. Poka, poka, poka. Jag har gjort mål! Första mål, känns det så. Andra. Ja, det, jag kommer inte ihåg, men det här var i alla fall mäktigare. Oj, fast nu måste jag briba. Toblas, Toblas. Men fan var du igen? Ja, vi kör gästa. Toblas. Nej, det måste vara en som ligger död där borta. Jag leder. Vad fan såg han? Jaha, det var han jag försökte öja in. Men han klarade sig inte, alltså. Ja. Jag kanske kan få in han med en annan bribe nästa gång då, eller? Nej, jag tror när han väl är ute för matchen så är han ute. Okej. Okay. Har jag för mig i alla fall. Jag ska inte svära på det, jag håller inte på med sånt fullspel. Ja, det är du som bästa lopp. För att det är jag som ska kicka nu, ja. Nej, men... jag är väl nöjd, tror jag. Om vi inte gör sådär, då. I've heard of teams that have simply disappeared after being abandoned by the sports. Let's say that some teams who haven't won a match for several years Fan, jag tror det var ett jävla lyckokast också, för kastet gick ju åt helt jävla fel håll. Ja. Det var det. Men han landade i alla fall på fötterna, det var grymt gjort av honom. Ja, man ska ju aldrig säga aldrig som det heter. Hit me, bastard. Ja, ska jag sparka? Nej, vad fan. Jag är med tuga, okej. Just passed me some surprising news.
Har vi inga fans som kollar på matchen än eller? Missar de det där epic? Oj, vad hände med mitt lane då? Jag försökte tabba ner men... Fuck. Hoppas det bara är Mongo just nu. Jävlar, jag spelar Mongo ut. Jag kan inte... Den är såhär semi-nertabbad. All funktionalitet är nertabbad men spelet är fortfarande uppe. Varför skulle du tabba ut? Jag ville se om det fanns några mäktiga kommentarer om mig. Det fanns det inte. Nej. Hoppas spelet löser sig när det blir min tur. Ja, du kommer ta upp allt eller? Och spelet är uppe, men jag har den här Windows-pekaren och ibland på skärmen så kommer upp den här textpekaren som att jag ska trycka för att börja skriva text så att... Och sen ser jag allting uppifrån och jag kan inte styra i spelet. Vi får se när det blir min tur. Så... Löser det sig nog. Liksom den vägrar till och med om jag tryckte på det där Ctrl-Alt-Delete och vill upp enhetshanteraren så sket den i det här med. I can't see anything. Today's insight comes from Jaime Schniffel, coach and owner of the Goblin Lowdown Rats team. In yesterday's Spike magazine, he said that Blood Bowl was like war. No winners, just survive. Vänta nu, jag har sett så mycket vad som händer, men bollen är inte på din halva längre, eller? Så du, vad gjorde du? Kastade du den jättelångt? Jag missade. Man skulle väl kunna tänka sig att det blev en passning eller två. Åh helvete. Jag ser ju inte vad som händer på min halva så att säga. Ska vi se om jag kan rädda det här. Nej. Vad fan. Så. Och upp med spel igen. Så. Alltså, nu vet jag inte vad jag har gjort med kameravinkeln här. Den är ju... Vet du någon vilken knapp man håller i? Escape. Va? Oj. What? Oh fuck. Nej jävla. Okej. Okay. Du skriver i chattloggen så det ut som massa... Ja, jag har tryckt in en... tryckt på fel knapp! Så nu spolar spelet och... Vafan! Nej, jag vet fan vad som händer just nu. Vadå? Det här, ja, det var jag som pausade. Jaha. Men jag vill testa resuma igen. Då. Men min... Vad fan, jävla skitdator. Den har flippat ut totalt har den gjort. Den håller på att skriva massa grejer i chatten och allting spolar. Testa ut och in igen då. Jag ska försöka få ner. Jävla. Här kommer jag inte. Nej, jag drar ut. Vad händer om jag drar ut den här jäveln? Går bra. Så, fast... ja, gå in i matchen igen då. Yep. Så... Nu har den i alla fall inte dampa ur med... Fast... Nu måste jag bara komma... in i allt igen. Så... Så, spelet spolar. Så, när det är normalhastighet. Men kameran är rakt uppifrån. Ja, men det är bara att scrolla med mushjulet. Aha, så. Ja, gött, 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 gött. Så når du 2-15. Så.
Jag sa det lugnt. Så nu håller du... Ja, vad fan! Alver... Ja, den där lyckan var det ju länge. Helvete! Yes. Yay, min bomb får kvar. Fast vad fan ska jag slänga mina bomber typ bredvid dig istället? Jag vet inte, kan du göra det? Jag vet inte. Jag ska kolla. För det känns ju som att du kommer att fånga dem varje gång och bara här får du tillbaks den. Vad hände med din broken back? Du läkte den eller? Nej. Men var det som fick broken back? Var det en lineman? Det var han ändå faktiskt. Nej, jag tror fan det var en... Nej, det var ingen war dancer. Nej, han var alltid som and so now you like big mood sandwiches? No way. A little help. Saken är att den jävla såg ut. Det är synd. Lite besviken att jag inte lyckas spöa. Det är du som ställer upp. Jag gör en Hail Mary igen, fan. Det gick så bra sist. Ja. Come on, you can do it! Det här är ju en kungstrategi, kom igen! Kolla! Varför hade vi gjort det här förut? Vad i helvete? Det var så jävla rött. Det här är ju guld! Det här är ju guld! Sibno, yes. Oh, fan!
Alltså, du ska inte klara det där så ofta. Plan, men det är väl för att vi inte har fler spelare. Nej. You do not have 11. Do you want to confirm your position? Ja. And look who's stepping onto the pitch. Wow! A veritable Blood Bowl legend. And what am I then? A venerable Blood Bowl legend. Mm. Ball. Nej, vad ska du med en sån till? Ah, jag kickar den till min sida. Nice. Skillat. Springa vidare också. Ja, sick bastard. Ja, det kan ju bli. Om jag fortsätter så här så blir det mål varannan turn liksom. Ja, det är ju bra så. Ja. Fick man experience för varje mål eller? Ja, för fan. Concerning where, when, and how one can accept a bribe. Under an agreement signed last season, the clubs are not allowed to offer less than the going rate. Jävlar vad jag kommer dra era mål nu mot alla andra. Jag ska bara kasta gubbarna hela tiden. Det börjar bli dags nu eller? Ja. Late blooming. If a game is physical as this, the player is really in the right place. Exactly, it's really season, averaging more than two per match.
including a record 9 fumbles in his last match. What do you expect? Japp. Du kan... Nej! Tre pers eller? Ja. Och en åkte ut. Jag kan slänga på backen verkar det som, men då händer det där. Ja. Det är uppfattat. Vilken är en match? Finns någon match med riktigt jävla många mål? Ja, där jag spelade mot Henke när jag gjorde 6-0. 6-0, okej. Sibn upp, yes. Ja! Är det? Fan, kan man inte åka ut? Jag använde min sista bribe där. Är du redo för ett kast nu eller? Kom igen bara fuckface. Nej, men så då. Vänta nu, vart fan, vad hände med Morgan Thor? Han stod ju där när du höll på. Vad i helvete? Ja, jävla. Min bomb blev ju utslängd. Han klarar inte briben alltså. Nej. Och Morgan Thor bara, nej. Jävla Morgan Thor. What an asshole. Ja, han har inget bra track record hos dig alltså. Nej, det har han inte. Och där. We don't see much of the heroes of lore these days. No, I don't know. För att annars kan jag ju dyka upp på högersidan där, ja. Mina avbytare. De står inte där. Nej. Ja. Fuck you då. Jävla... Ja, ah, nu. Okej. Okay. Så dök han fram där. Okej. Okay, säger jag också. Ja, ja. Jävla kändis-diva, liksom. The receiving team must remain in the setup. Jag får reorganisera. Aha. Alltså, lame!
flytta på sig. Nähä, det ska han inte alls det. Det ska han inte alls det. Men varför kan jag gå med mitt troll igen då för? Därför att han inte har använt all sin movement eller allt säkert. Mhm. Alltså du får ju gå och blitza och sen gå. Så länge du har moves kvar. Saw the retirement of one of Blood Bowl's favorite killers, Nobla Blackwood, who after 8 great seasons finally hung up his chainsaw. It lopped off more heads than any other chainsaw in history, including a massive port. Ja, glöm igen bort det där att man måste ju klart allt med gubben. Jajamän. Och du vet att det är din sista turn för halvleken. Aha, så den tar slut efter det här. Ja, då får vi prova att göra sådär då. Och sen... Om jag hade gett dig tips så hade du försökt en pass med honom så levlar. Ja, precis. En pass eller en pass over? Nej, pass måste det vara. Handover ger ingen SPP. Okej. Hur såg du att han skulle levla då? Han... Ja, det står 5 av 6 SPP på honom. Ah, okej, där du, där. Nej, jag får fortfarande inte boxa på det. Ja, fan. Fuck it! Det är du att välja. Nej. Jag hade två röda tärningar när jag... Rullade. Ja, det är waiting for opponent här, alltså. Jaha, no reroll, okej. Men resultaten på tärningar nu, är det vad jag lyckas göra mot dig eller vad du gör mot mig? Det är vad du gör mot mig, va? Nej, alltså det är fortfarande ur din synvinkel sett. För att... Så det är vad du kommer kunna göra. Okej, okay, sen är det att jag väljer i så fall vilken. Nu spelar det ingen roll i det här fallet eftersom jag har dodge, men för sakens skull så gör vi en push och så gör vi det. Use... Ja, han har sidestep, så att jag får välja. Ja, så. Orättvist! Ja! Dammit. Every now and again, Blood Bowl throws up a real mixed bag of the two. Like the Motley Horde is made up of a bunch of misfits. Yeah, can't be easy to coach those cast-offs every day of the week. Thank you.
those marked Blood Bowl history. Maybe, but I can remember marking his face with my... Cute little elf beauties are selling big moot sandwiches in the stands. Hey, I'm off to get one. I'll be back in 5 minutes. And so now you like big moot sandwiches? Yeah, no way! A little elf? Jävla reroast du ska ha då. Gött för dig då, fånga den också. Yay! Ja, ja. Och match igen. A recent medical report stated that cerebral hemorrhages were less frequent in Blood Bowl players. Amazing. Not really, when you consider that brains are also less frequent. Bra. Men, jävla ballong. Går det bra nu? Det lilla... Ja, amatör. Fan. Were considered more like cheerleaders than real players. The match between the Athlone Avengers and Auckland Raiders changed all that. The Orcs, who were tired of the rituals, rushed at the Elven War Dancers, who without batting an eyelid kept on dancing, but still managed to send 7 Raider players to hospital. And since then, every team wants one. He checked that move. What? Ah, yeah. The opponent is left just flopping around. That's what I call dodge.
Today someone told me that the equivalent of 60 Blood Bowl pitchers are cut down in the Elven Forest every minute. Totally crazy. The environmental impact of the sport is obviously an issue these days. En jävla bara. Om jag står med två gubbar vid din War Dancer, då är det ännu bättre chans för en tredje att tackla ner, va? Ja, det beror på mycket styrka. Varje assist är en styrka, så du måste ha upp två assist för att kunna tackla, ja. Alltså tackla med två tärningar. Don't snubbla. Bra. Och nu ska vi se om du är kung. Är du kung? Är du kung? Nope. Fan, just det, du är block! Fan! Helvete! Helvete! Doping is really endemic in this sport. Isn't it written into the game rules? Vem var Morgan Thor i spelvärlden, så att säga? Morgan Thor? Ja. Ingen aning. Nej, han är bara någon jävel. The referees guild has decided to hire a bodyguard for each game. Another brilliant idea. And just how effective will one bodyguard be against a stadium full of supporters? Fan, man borde kunna intercepta din goblin när han blir kastad. Jag tänkte också på det förut. I alla fall trädet. Men jävla Morgan Thor vägrar ju vara med i min Organize. Han bara, nej, jag tänker inte stå där. Nej, fan, det är lite buggigt det jag brukar hålla med om. Han bara, nej, du får se vart jag ställer mig. Ja, han gillar att stå där. Det blir någonting. Jag får vara glad att han är kvar på plan i alla fall. Men vad fan? Så jävla vad rerolls har delats ut den här matchen. Ja. Med tanke på att jag slutade min förra halvlek med 4 av 3. Men då var det en skill du aktiverade
Nej, jag för att kasta. Ja. Jag valde trollet och sen så tryckte jag på goblinen bredvid mig för att plocka upp honom bara direkt. Man tryckte inte på den där ikonen. Min träd kan ju också kasta folk, men ja. Det där är vad vi ska ha rerolls till. Fantastiskt. Han är för i helvete. Vad sa du? Han är loner så att han måste rolla för att få plocka upp. Nej, men vad då? Han skulle ju slå träet. Ja, precis. Men sen helvete. Fan. När jag fick en reroll, jag stod och tänkte du måste klara två. Någonting. Jag bara reroll och så ramlar han ihop och slår sig. Han är en riktig diva. Jag kunde ju fått ett poäng. Typ, kanske. Kan du plocka upp bollen och sen fortsätta springa? Det gick va? Ja då. Wizards have not always been able to cast spells safely from behind the sidelines. Were you playing at the time in an Albion league, a second division that prohibited spell casting from off the pitch? Oh yes. They were great times. Jag litar inte på dina jävla troll. Menar du? Jag borde lika det. Nej. Vad fan? Är det där bra? För mig. Det är inte bra. Ännu en kille ute. Nej. Fan! Changed all that. The orcs, who were tired of the rituals, rushed at the elven war dancers, who without batting an eyelid kept on dancing, but still managed to send 7 raider players to hospital. And since then, every team wants one. Ja, men det är väl trollet. Det skulle väl bara slå över 2 va? Eller en 1 så ska han klara det. Ja. Ja. Nej. Jag har inga rerolls kvar. Nej. Fan, jag tänkte att det var givet. Ja, den, ja, oftast så kan man ju tycka det. Energin i mitt lag verkar ha tagit slut. Och allt är den där jävla Morgan Thors fel. Det är han som sätter ribban.
Han ska hålla på och vägra, lyssna och sen lägga sig ner och... Jag tror han behöver en napp. Passa på att slå på mina gubbs. Nu känner jag igen dem. Ja, finns det inte så mycket mer att göra än att... Geronimo, save the day! Ja, det där är ju bra. Det är du att välja, ja. Tror jag. Det är korrekt. Så tappar du inte bollen, va fan? Nej, du måste ha strip ball för det. Det var modigt. Mm. Hur ser på ännu modigare? Dodge that baby! Och sådär, ja. Säger du det? Nej! Lite väntan faktiskt. End of match imminent. Fan! Skulle vilja göra ett mål till. No! Nu får jag stryk av hejaklacken där. Hur många har jag kvar på plan nu? En, två, tre, fyra. Sex pers, va? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jag måste säga att jag är ganska glad ändå att jag har gjort mål. Ja, alltså, du kan säga jag hade inte väntat mig det heller. Nu ser man Morgan Thorg när jag väljer. Ja, precis. Nu ser jag honom. Men jag tror han kommer försvinna när det är min tur.
Jo, nu är han här. Äntligen. Titta. Ja. Du. Ska du hämta bollen med honom? Nej, jag ska... Slå dig! Okej. Yay, äntligen! Alltså, hur fan tog du dig igenom hans armor? Du slår en dubbelsex. Jaså? Nej. Kom nu då. Protect him. Ska du inte kasta honom va? Jaha, just det kan jag. Jag vet inte. Han har en kompis här nere som väntar på honom. Ja, nej, fan, jag är inte den som backar. Ett litet kast. Come on! Nej! Va? Okej. Ja. Så blev det där. Tappa bad. Ja. Han har varit lite uppäten i alla fall, det är bra. Nej, ja, man ligger där stundad. Ja. Fem plus för att plocka upp den bolljärn. På grund av att vi står här förmodligen, ja. Ja. Och sen ska du också göra en sån här... För du kommer röra den ruta så då måste du deffa också, va, eller? Ja, men dodgen är jag inte så rädd för. The Blood Bowl annals are littered. The stories of teams have gone bust with crippling debts. And with the cost of doping and bribery on the rise, the problem won't be going away. Fan, jag vågar inte spränga linjen här nere. Nej, vänta nu. Fan, det där var en... Ja. Han
han landar på huvudet. Nej, fan. Tråkigt är ju att jag hinner inte göra en touchdown. Ja, det är din sista move. Jag har en kvar alltså. Låt den ligga där. Mm. Det är nog bäst tror jag. Bara en turn liksom. In där med en goblin och tackla sönder allting. Jag är lite sugen på att se det faktiskt. Klarar den ingenting? Vad försöker du göra? Kasta då? Nej, jag får inte... Nej, just det, för att... Okej. Okay. De måste stå bredvid varandra, så verkar det som. Ja. Ja du, det finns väl inte så mycket mer att göra här då, verkar det som. Så en turn. Nej. Fan, jag tror jag kommer vinna nästa match om jag möter någon som inte är Fangs. Eller, ja. Jag vet inte vem du möter faktiskt. Nej, inte jag heller. Ska vi se. Nej. Ingen fan factor variation. Bra match. En av mina bästa. 18 av 20, det är bra rating med. Possession is the key. Muckras, Snottnik, Kukra. Vad hände med han? Ja, han blev MVP. Mm-hmm. Jag råkar bara trycka förbi. Gjorde jag. Det är ingen som såg den här episka matchen. Has gone up room to write down the names of all those he sent off. Nice. Jävlar, måste jag fan äta någonting. Men vi ses väl imorgon då? Det lär vi göra. Jag validerar nu också, så kan du gå in och levla dina gubbar om du vill. Okej, okay. Ja. Next time. Ja, vi hörs imorgon då. Gör vi, ha det. Yeah. Tja.